Välkommen till vlogg allihopa. Kul att ha er. Nu är det kväll här. Klockan är 21 någonting. Vi ska åka ring efter båten. Idag funkar båten. Nu har vi nytt batteri till båten. Det var det som var lite sketet senast. Så kul att ha er. Glöm inte att lämna like. Prenumerant. Prenumerera på kanalen. Det är ny. Nu åker vi båt. Har det jävligt nice. Där var ett dålig klapp. Här var en bättre klapp. Let's go. Du kan inte prata så här i videon. Helt ärligt. Vadå fan? De tror att jag är helt dum i huvudet. Efterbliven allting. Va? Alltså helt ärligt. Alltså jag skämtar inte. Ja, jag går hem då. Dra åt helvete, Samuel. Då vet jag vart jag har. Ja, alltså seriöst. Ja, då är det bara dags. Ja. 1, 2, 3. Bra. Och grejen är så här, Adrian är fett rädd för att ramla i vattnet. Jag vet inte, han är typ rädd för vatten. Och nu åker han ring där bak. Och vi lovar honom att köra jättesakta. Han får verkligen inte ramla i vattnet, det är tydligen det. Nej, jag skiter i. Ja, jag skiter också. Jag sa att han bara lovar Adrian. Ja, förlåt Adam, men det här blir kul efteråt att kolla på, som fan. Adrian, den här skåningen, han ska i sjön. Och så, det är en sak som är säker. Går det bra? Jag sa en grej till mig själv nu, eller jag kom på en grej här liksom. Det här är en regel när man åker den här båten, att när man åker ring. Man får inte gå på båten igen först man har ramlat av ringen. Och du har inte gjort det än. Men är man king, så är man. Men alltså, för att vara en konung så måste man ju då trilla av den ringen. Och det har inte Adrian riktigt gjort den. Vad jag sa, han var nära, du var väldigt nära. Det måste jag säga, duktigt. Målet ser som en Adrians bil. All right, allihopa, nu är vi uppe på land igen. Och fan, det börjar bli riktigt mörkt ute nu. Men vad passar bäst efter en båtåktur på kvällen? Jag tror jag vet vad som passar bra. Bäst du. Så vi skulle basta där inne. Jag tror inte ni ses jättemycket. Men nu är det väldigt så här. Den här bastun är helt nyrenoverad. Vilka jävla tysklar du har där. Alltså vad. Nej, vi ska bada lite bastu nu. Det kommer bli fett skönt. Och så bara när man är för varm. Ja, då bara löper man ut här och hoppar i vattnet. Fan, ni ser ju ingenting. Det är vatten här i alla fall. Här är vatten. Framför er är det vatten. Här är en bastu. Vi ska bada bastu nu. Och det kommer bli jätteskönt. Vi hörs. Hej då. Och här mina vänner, jag glömde Adrian sätta på mikrofonen. Men jag springer in till badrummet lite lätt. Och snack om att jag måste shava mig. Och jag börjar shava mig några sekunder. Och sen tänker jag att fan, nu är jag klar. Det räcker bara med 5 sekunder. Jag funderar lite och tänker, det kanske inte riktigt räcker. Adrian säger att du har en del kvar att shava. Han shavar lite åt mig, jag blir arg. Jag tar... Yo! No! Yo! Nej, dra åt helvete vad varmt var inne. Idag är den dagen Adrian åker hem. Ja, tyvärr. Det är lördag, klockan är 14:11 och vad händer nu? Igår bestämde vi med Daniel, ni vet Daniel, Dora, Gohari. Vi bestämde igår att vi skulle åka till stan och vi skulle vara där klockan 12. Vi skulle checka pongbuffé och bla bla bla. Adrian åker hem idag klockan 6. Så bara, men vi är i stan hela dagen idag och softar grejer. Jag försökte ringa Daniel nu i typ 2,5 timme, han svarar inte. Hans telefon är urladdad, jag vet inte någonting liksom. Men han svarar verkligen inte. Det vi gör nu är att vi ska åka hem, knacka på dörren och bara väcka Daniel. Antingen sover han, för han har fastnat vid en serie som jag visade han, Lucifer heter den. Jag ångrar att jag visade han den serien, för han kan inte släppa den. Så nu ska vi hem till Daniel och sen ska vi dra till stan och vi måste åka hem hit och lämna bilen om 3 timmar. Sen ska Adrian åka till sitt tåg. Precis. Så nu blir det snabbt till Daniel, gör någonting och vi filmar allting, tar med på en vlogg. Det här kommer fett nice, nu drar vi. Och just det, by the way, min mick låter jättemycket när jag är så här, jag vet. Så idag ska vi köpa ny, jävlar. Jag ska köpa en ny mikrofon nu då, förmodligen, om vi hittar en bättre mikrofon. Jag vill köpa den här Rode, den här svarta någonting, jag vet inte vad den heter, Rode Mic Pro eller vad. Pro, exakt. Så om vi hittar en ny mikrofon då ska jag köpa det, för den här låter jättemycket. Jag har haft den över 2 år, det är dags för ny. Och ni ska inte behöva höra det här konstiga ljudet. Mycket händer idag, eller jag vet inte om mycket händer idag, men jag ska försöka göra mycket roliga grejer idag. Nu drar vi till Dora. Så där mina vänner, nu är vi äntligen framme vid Daniel. Det tog mycket längre tid än förväntat. Han bor här. Det tog mycket längre tid än förväntat. Det är... vi åkte fel och det hände lite grejer. Det blev knasboll, men nu kom vi äntligen fram här. Och Daniel skrev mig på Snap för 5 minuter sedan. Jag går upp och hämtar han. Så om du stannar här, filmar. Jag stannar här. Ja, så Daniel kom ut i ett par strumpor och tofflor liksom. Så jag tror inte han är redo för att sticka än eller... Ja, Samuel får uppfattera oss här. Jag vaknade 9 och sen jag bara var vaken. Och sen jag bara somnade om alltså. Och sen när jag vaknade nu. Vem fan vaknade klockan 3? Inte ens jag. Hej. Här är min laddare som Daniel snodde. Du, jag gav den till dig på sol. Du bara nej, men jag tar ju inte med. Ja, men du, för från början när du var hemma hos mig. Du bara tog den här och bara tog med den. Ja, jag trodde att det var min liksom. Jag trodde det, men... Okej, okay, du vaknade klockan 9. Ja, är du för kost? Äggröra. Sen så gick jag till sängen, höll på med luren. Slocknade. Vaknade upp. 10:50. Hur mycket är klockan nu? Nej, jag vaknade inte alls 10:50. 20:50. Och hade flygplansläge på något jävla väster. Ja, varför hade du det? Jag ringt dig hur många gånger som helst. Jag skrivit till dig.
jag såg det. Hoppa in i bilen. Nej. Alright allihopa, nu är vi framme här i Strandvägen igen. Alltså vi har ställt bilen här varje dag nu, hela veckan. Det är helt galet. Här vid Strandvägen, det är typ vår parkeringsplats känns som. Vi hittar alltid någon parkeringsplats här av någon anledning. Det är egentligen fullt där hela tiden. Som du ser här, det är liksom, det här står det mest bilar av typ alla ställen i stan känns som. Men vi lyckas alltid få, antingen är det typ en plats kvar eller så ser vi någon bil som ska precis åka. Vi har så jävla tur, alltså det är helt galet. Men vi måste vara hemma igen om typ så här. Nej, inte om 20 minuter, men alltså en timme och 20 minuter. Så vi hinner bara vara en kort stund, gå runt och bara kinga runt lite, hitta på något kul. Och sen måste vi tillbaks och sen ska vi lämna bilen. Och sen ska min farsa och alla vi tre skjutsa in Adrian till centralen. För jag har inte körkort, så vi kan inte bara lämna bilen här liksom, tyvärr inte. För vem ska köra henne då liksom? Nu ska vi då leta efter en mic till min kamera. För den här micken jag har nu, den som sagt, den håller på. De har grönt. De har grönt men åker inte. Den här micken låter ju jävligt mycket när jag så här går och vloggar. Det låter förmodligen just nu när jag bara gör så här. Tänk om det inte låter någonting. Tänk om man köper den här onödan. Jag känner ändå så här, jag har haft den här micken i över 2 år. Jag behöver ha en ny. Så det är lika bra att köpa en ny nu liksom. Vi har en Scandinavian Foot där framme. Och det är där jag köpte objektivet i den här kameran. Och där köpte jag faktiskt huset till min kamera också. Dock inte på den här. Köpte den på en annan som har stängt ner. Så tjena. Ska vi in och kolla. Tänk om den inte finns. Då blir jag ledsen. Det har gått hela vägen ut i onödan. Är det här mikrofonen? Mm. Det är Pro Plus, det där bakom. Den här känns bra, det är den va? Ja, det är den. Okej, vi verkar hitta mikrofonen. Är det mikrofonen? Mm. En liten knubbis är det ju. Mm. Gullig. Vulka. Vi köper den nu och sen drar vi, för vi måste hem nu snabbt för... Kom ner. Ja. Här har vi. Wow, tänk bara. Jag har köpt micken nu, men vi kommer testa den i bilen. För nu måste vi springa till bilen nu. Det är väldigt bråttom. Ni ser inte, kolla. Om jag går så här, då ser ni inte mig. Då är jag helt så här mörk. Nu ser ni mig, tjena. Vi måste lapa till bilen nu. Inte lapa, men gå snabbt. Så vi testar micken i bilen. Får ni se så här för efter vilket som låter bäst och så vidare. Först inte bilen. Riktiga latmaskar, alltså. Kolla på dem. Riktiga latmaskar, alltså. Okej, vi går här nu vid plattan typ. Nästa arm typ plattan. Det verkar vara några grejer. Det är så hästar här och allting. Aina är här. Vad händer? Jag är rädd för båda. Hur kommer vi igenom här? Hur får vi gå upp här? Fåglar överallt. Shout out. Jag vill ge mig lite shoutout. Inte en, inte två, inte tre, inte fyra. Jag vill ge mig shoutout på TV4. Sitta frågor nu. Dags att börja leverera shoutouts. Nej. Vem vill jag shouta till? Koranen. Vi kommer fram till en skylt här. Det står Adda Snap. Emma.lind. STRM. Då gör vi det. Ja, Emma Lindström. Då hoppas vi på en snabb tillbaka av Emma. Eller? Ja. Okej, har vi fått någon böter? Ingen böter. Nej. Åh, shit, alltså den här jävla grejen alltså. Åh, shit. Jag har sån här grej på app att man köper parkerings... Vad heter det? Parkeringsbiljett. Parkeringsbiljett. Jag köper den på en app liksom. Och när den går ut så måste man köpa nu. Jag fattar inte ibland hur den känner av att jag... Jag tror att den typ så här tar från min position på mobilen. Men jag tror inte den gör det. Det var ganska nära. Var det? Ja, jag kollar så det är backspegeln. Fy fan, det kommer en grabbo och peka på den här stenen. Nu ska jag i alla fall byta mikrofon, så ska vi se vilka som är bäst. Så, okej, nu pratar jag med min gamla mikrofon, den som jag har kört med nu 2 år. Och nu kommer min nya mikrofon, så vilken av de här låter bäst? Min gamla eller nya? Okej, så när jag snackade med min gamla mikrofon så satt vi typ nästan helt stilla i bilen. Den åkte typ så här 10 km, så det lät ingenting från bilen. Och nu åker vi på motorväg och det låter väldigt mycket liksom från vägen och bilen och så vidare. Så det är ganska svårt att liksom avgöra vilken mikrofon som är bättre då. Så jag kommer göra ett mer liksom så här ljudtest längre in i vloggen, så ni verkligen får höra skillnaden. För det är väldigt svårt att liksom avgöra vilken mikrofon som är bäst från de där två klippen. För det är helt två olika klipp liksom, om ni förstår vad jag menar. Och där, mina vänner, nu använder den nya mikrofonen. Så jag vet inte riktigt, nu får ni säga vilken mikrofon som är bäst, helt ärligt. Den här som jag har nu är väldigt mycket dyrare än den gamla, så den borde vara mycket bättre. Eller vad tror ni? Alltså... Va? Ja, det är min gamla. Den bara... Den här grejen är röda, den bara studsar som fan nu. Jag vet inte vad som har hänt. Så den här gjort shit, känner jag, så... Tack. Varsågod. Nu måste vi hem snabbt. Get Adrians tåg, alltså hem, går om en timme exakt. Kolla, klockan är 17.20 nu. Om exakt en timme går Adrians tåg hem till Skåne från Stockholm södra. Och vi är på väg hem här. Nu åker vi här hem. Och vi ska vara där om en timme. Så vi ska hem, hämta hans grejer. Och sen ska vi tillbaka till Stockholm södra på en timme. Vi borde hinna det. Adrian, du rattar ju som en gud. Ja, fan. Du löser det, så det är lugnt. Det är lugnt, det är inga problem.
kommer sakna dig. Om jag bara vaknade tidigare, kunde vi dammat pong. Tänkte jordnötssmör. Jordnötssås heter det, men okej. Okay. Ja, men jordnöts... Okej, vi hann faktiskt precis nu. Nej, det var spår 3. Adjö, Stockholm. Adjö, Samuel. Vi kommer till Skåne snart. Ni gör det. Vi... Okej, om vi ska till Skåne igen, kommentera på den här videon så kanske vi gör det. Daniel, ska vi ha... Det ska ni. Okay. Det beror på om de vill. Om ni vill att vi kommer, så kommer vi. Ni ska komma. Jag säger bara en sak. Saben. Vad är det för något? Ja, men vi kan slå till Skåne snart igen. Ja, vi hade med. Riktigt kul där, så det är Göteborg, Daniel, om Göteborg. 5 dagar. Jag vill dra till Båsta igen. Oh. Fast nej, om ett år. Vi kör om ett år. Summer on. Summer on. Ja. Båsta, vi kommer om ett år. Båsta, nej, men alltså kolla. Vi ska till Göteborg den 17 till 19, så vi är där fredag, lördag, söndag. Så, ja. Och vi ska dra dit på fredag. Nu är det lördag. Eller? Är det söndag idag? Det är lördag. Ja, det är lördag då. Så det kommer bli jävligt kul. Men det är nog min sista så här, du vet, resa. För sen börjar skolan igen på måndag. Nej, tisdag börjar skolan. Den 21. Ja, jag börjar skolan på tisdag. Så det är min sista så här resa verkligen. Så nu måste vi leverera på riktigt. Så Göteborg, alltså det känns som vi bor där typ. Eller ja. Lowkey bor där. Vi är alltså, där helt. Första gången vi åkte ner med bilen, jag, du, Theodor. Och träffa Fredrik. Om det var första gången jag var i Göteborg på kanske typ 10 år. Ja, exakt samma här. Jag har inte varit i Göteborg där sen jag var typ så här liten kid. Ja, liten. Och nu är vi där, fan. Efter det åker vi dit typ minst en gång i månaden, var tredje månad. Ja, en gång var tredje månad typ. Det känns som vi alltid är där i alla fall. Men det är kul att vara. Det är skönt folk där. Det är riktigt så här. Det är bra häng. Det är bra häng. Bam allihopa, nu är jag hemma igen och nu tror ni att det är samma dag eller typ dagen efter eller vad, ingen aning vad jag tror. Men nu är det 2 dagar senare. Det är inte alls 2 dagar senare, det är nästa dag. Eller jo, det är 2 dagar senare för klockan är 00:53 nu. Så just nu är det egentligen då den 13 augusti 2018 faktiskt. Nej, men jag kollar på vloggen nu, jag redigerar den och bla bla bla. Och jag ser att jag testar aldrig riktigt nya mikrofonen så här. Jag testar ju den, men det vart ju fett konstigt med ljudet eftersom vi satt i en bil som åkte... Först jättesakta, sen åkte vi på motorvägen där det låter jättemycket. Så det blir svårt att höra liksom, skillnad på ljudet, vilket som är bäst liksom. Förstår jag menar? Och sen så vet inte jag om jag har ställt in rätt inställningar på den nya mikrofonen. Om jag ska höja eller typ sänka eller göra någonting med det. För det finns massa knappar där bakom, jag fattar ingenting. Om ni vet någon tips kan ni gärna skriva. Jag lägger upp en bild, bam, och namn här vad det är för mikrofon. Så kan ni skriva om ni vet mycket om den. Hur man ska göra, annars får jag bara söka upp det själv. Men i alla fall just nu har vi den med nya mikrofon. Och så här låter den, och nu kommer min gamla. All right, så nu pratar jag med min gamla mikrofon som jag liksom använt i flera år. Och jag vet inte, vilken tycker ni är egentligen bättre? Skriv i kommentarerna just nu vad ni tycker i alla fall. Den här nya jag köpt, den bör ju vara bättre eftersom den är väldigt mycket dyrare. Och den ska vara bättre. Min här mikrofonen, jag vet inte om det är så stor skillnad på ljudet sen när man står framför kameran sådär. Men när man står bakom kameran och snackar med min gamla mikrofon, jag vet inte om ni har märkt det, men man hör knappt vad personen säger som står bakom kameran. Jag tror den här nya ska vara mycket bättre till det. Och sen när det är mycket såhär bakgrundsljud såhär på mässor och grejer, då tar den här mikrofonen nästan upp mer bakgrundsljud än vad den tar liksom till personen som är framför kameran. Känns det som, jag vet inte. Men jag tror den nya ska vara bättre, annars ska jag inte köpa den. Och sen den här låter jättemycket när man går och vloggar liksom, vilket är fett jobbigt liksom. Men nu byter vi tillbaka till den nya i alla fall, så får ni höra den låter igen. Och där, mina vänner, nu pratar vi med den nya mikrofonen igen. Så det är, jag vet inte, jag har typ inte ens kollat eller så här lyssnat om det är någon skillnad. Tänk om inte det är någon skillnad, då blir jag fett ledsen. Nej, skitsamma. Men i alla fall, jag tänkte faktiskt svara på lite frågor från förra videon. Jag har ju så här, jag ska ju svara på typ så här 2-3 frågor i slutet av varje video, eller typ en egentligen typ. Jag ska ha typ som en mini Q&A i varje video, men jag glömmer bort det hela tiden. Men nu har jag inte glömt bort det, så den första frågan är från förra vloggen då. Testa att grilla en pungkula. Ja du, det vore faktiskt trevligt. En pungkula, en kamelpungkula. Fy fan du, nej. Jag vet inte, vi skiter nog i det va. En kommentar från Pontus Högberg 2654, är du helt dum i huvudet? Du kan inte hälla kallt vatten på pastan. All smak och allt salt försvinner, din pantade jävel. Softa, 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 softa lite. Pontus, det är jag som lagar mat. Det är mitt kök. Okej, det är inte mitt kök, men vi säger att det är mitt kök. Jag tyckte pastan var god. Adrian tyckte den smakade bra. Det var inga problem. Nej, helt ärligt nu. Ja, jag vet det. Jag har hört det fett mycket. Min morsa till och med sagt åt mig att man inte ska hälla vatten på pastan när den är klar och bla bla. Smaken försvinner och det blir dålig. Man ska typ inte göra det, jag vet det. Men idag fick jag på svart på vitt att man ska inte ha hälla kallt vatten på pastan när man kokar klart den. Jag ska inte göra något mer, förlåt. Men jag vet inte, helt ärligt. Alltså, jag tycker så här, pastan är såhär jättevarm. Man måste ju vänta jättelänge man kan äta den sen. Den är ju kokhet, så då kyler man ner den bara lite. Men tydligen försvinner en massa smaker och bla bla bla. Så förlåt, jag ska inte göra om det. Nils skriver, snälla sluta säga ching chong hela tiden. Och bara så du vet, sköljer du pasta efter du kokat försvinner det all smak. Ja. I'm Alvin skriver, fan vad coolt att ni grillar under grillförbudet.
coolingar. Blink smiley. Och så har han en konstig Fortnite-bild så XT, jag vet inte. Okej. Alltså grejen är så här, vi grillar inte ens under grillförbud. Jag skrev det i titeln och så här, jag skrev grillar under grillförbud frågetecken. Alltså det var ju typ en liten så här halvt rolig titelklippet bara, men det var inte så här, vi gjorde inte det. Man får ju grilla nu på sin privata tomt. Det är inget grillförbud hos mig här. Man får grilla liksom om man bor i Stockholm i alla fall. Jag vet inte hur det är där ni bor. Så vi gjorde ju ingenting så här olagligt typ, som skulle vara coolt. Alltså what the fuck. All right, det var typ de frågorna jag fick på videon. Det var typ alltså samma frågor överallt, bara det där med pastan och lite grillförbud och bla bla bla. Så det var typ de frågorna jag tänkte, men vi tar upp dem liksom. Vad har jag gjort idag annars då? Jag gymmat, jag körde rygg idag och sen har jag bara suttit hemma och lökat. Jag redigerat den här videon som ni kollar på just nu. Jag kunde ha tagit med till gymmet, men gymmet stängde om 40 minuter och jag känner så här, om jag ska filma och gymma samtidigt, det brukar ta väldigt lång tid, upp till så här till typ 2 timmar någonting. Jag känner att jag drar till gymmet och bara kör snabbt ett pass liksom, och jag hann inte liksom. Det var knappt så jag hann köra klart mitt gympass liksom. Jag hann typ inte göra det. Jag hade aldrig hunnit liksom filma samtidigt, så tyvärr inte. Men det kommer fler gymvloggar i framtiden, så var inte orolig över det. Men mina vänner, jag tänkte avsluta videon här, så glöm inte att lämna en like om du diggar, en prenumerera på kanalen om du är ny. Så hörs vi, syns i nästa video. Glöm inte att följa mig på Instagram också, SampeV2 heter jag där. Annars var det bra, så hörs vi, syns. Peace out.